I'm Ray Coates from MTV. Now, I've been told that some of you Swedish girls are not eating properly, indeed even starving yourself, just so that you can look like one of those famous top supermodels. Now, I think this is a great idea. You take up much less room on Swedish public transport, you save a lot of money on food. Also, for a great party trick, you could try this. Turn to the side and you'll disappear. On the other hand, you could just eat healthily, live normally, and be in love with the person you are on the inside, because that's what really matters, kids. It's worked for me, and I'm a top TV supermodel myself. Det är alltid svart. Ring jourhavande medmänniska. 020-22-00-06. Öppet mellan 10 på kvällen och 6 på morgonen. I vår nyhetsmorgon i morgonbitti. Då ställer vi frågan, hur många invandrare tänker den nya regeringen släppa in över gränsen? Möt Leif Blomman Blomberg, invandrarministern. Och så ska vi spekulera i vem som får Nobelpriset i litteratur. Det blir kul. Och så blir det filmkrönika med Nils Petter Sundgren. Och Ulrika möter In Excess i Nyhetsmorgonen imorgon bitti. Hur den tittar så hittar du inte pappa. Gunilla vet att hennes pappa Kalle var med på MS Estonia. Men Kalles namn finns inte på några passagerarlistor. Ja, i nuläget är det cirka 5700 rapporter om människor som är saknade efter katastrofen. Nu ska vi bevisa det här. Hur absurt det låter så nu är det upp till oss. Bevisa. För att vi ska kunna gå vidare. Katastrofen var bara början. Torsdag 18.30 i TV4. Och nu ett väldigt viktigt meddelande till er där hemma. Glöm inte tandborsten. Telekinesi. Elaka spöken. Psykotiska medier. Don't underestimate my fear of dying. Sooner or later a man's gotta face his demons. Ett nytt mysterium i Arkiv X på torsdag 10:09 i TV4.